Grejen är så att jag och Samuel skulle spela in en video för cirka 4 dagar sedan. Han har skjutit upp det varje dag. Han sitter och spelar Fortnite hela tiden. Jag fattar inte vad grejen är. Vi ska få se hur det ser ut. Jag kommer ju fan dö då. Alltså Samuel, det räcker, helt ärligt. Du sitter och spelar varje dag. Vi skulle spela in en video för flera dagar sedan. Och du sitter och spelar hela tiden. Daniel, inte nu. Alltså, men vadå inte nu? Ja, men Daniel... ja, men du har hållit på hela tiden. Vi har sobajor har vissnat. Du har fått köpa plastsobajor till mig. Nej, vad gör du? Vad gör du? Vill du ta upp den här också? Nej, men Daniel, Daniel, softa. Ja, men du sitter och spelar hela tiden. Vad gör du? Vad gör alltså, kan vi spela in video nu? Alltså, det är mina, det är mina subajor, det är mina... Ja, men, det är inte ens dina subajor, de har vissnat. Ja, men jag är fan, jag är mitt uppe i game. Vadå, ja, du är med, alltid mitt uppe i ett game. Inte mina subajor, helt ärligt alltså. Han är helt störd i spelet, han sitter, han, alla hans subajor, alla är vissna. Han kan inte ens ta hand om dem. Så han har gått och köpt plastsubajor. Vad fan är du på med? Men det är plast, alltså, helt ärligt. Du ska inte spela mer Fortnite nu, på riktigt. Lever jag fortfarande på gamet? Ja. Kan jag bara ställa... Nej, alltså, han fattar ju inte. Sampe, här har du! Nej, men vad gör du? Daniel, helt ärligt nu, alltså... Kom! Nu ska vi spela in en video. Dina subs, alltså, ni har ju suttit och väntat. Jag tycker det är fett drygt. Alltså, de har suttit och väntat på att du ska lägga ut en video. Du har inte lagt upp en video sen i måndags. Jag kommer. Tjena, det är Samuel. Ah, tjena. Allt bra, det? Ah, det är fan, det är... Jo, men det är kingen, alltså. Är du själv? Det är för jävligt här, alltså. Ah, det var riktigt, riktigt kul att höra. Vad gör jag? Jag vet inte. Nej, det är copyright, det är copyright. All right, allihopa. Välkommen till den video. Jävligt kul att höra på Simon. Fett bra. Tjena, tjena, tjena. Hej, läget nice. Arnes, du är bra på rappa. Vänta, zaj! Jag får en på mig. Vi har ju skrivit en låt här inne. 5000 likes och jag släpper en musikvideo, okej? Okay? Ni hörde. I alla fall, gott folk, idag ska vi göra en grej som jag gjorde för typ såhär 2 år sedan. Det var såhär att jag ringde såhär folk jag hade på Snapchat. För man kan lägga till mig på Snap, men nu har jag dock såhär, jag addar inte folk längre på Snap. Men ni kan se mina stories och grejer. Men förut hade jag i alla fall öppen Snap och då kunde såhär vem som helst skriva till mig grejer. Så då såhär ringde jag folk på Snapchat i en video. Och jag såg nu att den videon var fett uppskattad. Men jag kan inte ringa folk längre för jag ackar inte folk på Snap längre. Så jag tänkte såhär, vi tar det till nästa nivå idag. Att jag ska ringa er på... Alltså era nummer, era riktiga nummer. Alltså ni som kollar på mig, ni som är subs, supporters, subajor, subscribers, prenumeranter, kings, kings, konungar, kungar, lägge, bickor, pungkul, oj. All right, så jag la ut så här en story på Instagram, du vet så här. Det var en timme sen. Och jag skrev så här, bara, men ska räcka en video där jag, där jag ringer er så här, följer er subs eller vad man nu säger. Langer en nummer DM till mig så kanske jag ringer upp dig liksom. Det här är så hemskt för, är det hemskt? Det är det inte, det är kul, nice. Det är kul. Men jag trodde inte det skulle vara så många, alltså helt jag trodde inte det. Men Daniel, det är typ, det är flera tusen som har skrivit. Alltså, det är tusentals. Ja, jag såg det. Ja, alltså det är helt sjukt. Jag går in här på DM nu. Kolla, det står nu här, överallt. Alltså kolla, jag kan scrolla i ett halvår typ. Alltså det är helt galet, det är helt sjukt där. Liksom, vem ska vi välja, hur många ska vi ringa och grejer. Och jag hoppas att folk säger roliga grejer nu. Och sen är det massa sätt som jag har skrivit med innan här. Alltså kolla här, som också skrivit bara, ej, Lange. Alltså kolla, ser du många? Det är typ så här polare typ. Eller, de är typ här liksom så här, ja, så random. Jag har en bäcknalur här. Det roliga är så här, nu jag kommer ringa från den här telefonen. Ja. Och folk tror att det här är min riktiga telefon. Det här är bara så här kontantkortsnummer. Så ja, exakt, kompis grej. Så folk tror bara, nu är Sampes nummer, nej, nice. Ska jag ringa lika. Ja, men det är så här, de är helt fel. Ja. Vi ringer någon typ så här direkt då. Vi ringer någon rolig. Alexander, han är GBG, okej. Han skrev sitt nummer där, jag håller för. GBG pojk skrev han. Så han är GBG grabb. Tänk om han har skrivit så här fake nummer. Så är det typ så här till någon. Men välkommen till Rinkeby pizzeria. Ja, men typ, alltså helt ärligt. 3, 2, 1, go! Den kommer inte svara, han är GBG grabb från honom. Han klickar, Sampe. Alltså... Tja! Tjena! Sampe! Det är jag, brorsan, vad händer? Inget väl. Jävla king, alltså. Du är GBG-pojk, eller? Ja, fan. Jävla gud, vart är GBG? Alltså det är lite utanför mig, så bara typ 10 minuter. Ah, okej, okay, nice. Du, jag räcker ju så här, så vill du hälsa typ vid någonting? Nej. Inget speciellt. Inget speciellt. Okej, okay. Men du verkar som en skön lirare ändå. Tjena, hejdå! Vad garvan då? Vad var det roliga? Jag vet inte. Sampe! Sampe! Nu har vi kommit till norrlänning. Åh, vad nice! Är det Sampe, vet du? Ja, fy fan vad kul. Här, Filip Nordström 06. Jag tror han kommer bli glad. Okej, vi ringer Filip. Filip, my man. Hallå. Filip, my man, vad händer? Han är på! Vad? Vad gör han? Ring upp Fille igen. Alltså, vad fan gör han? Helt ärligt. Han bara klickar dig. Vilken pung. Nej, så kan jag inte. Okej, förlåt. Vilken kung med det. Tjena. Vad är det? Det är Samuel, Sampe.
Hej. Hade jag turen att komma med? Nej, tyvärr inte. Nej. Nej, jag skojar bara. Ja. Allt bra, hem och familj. Allt bra med dig? Ja. Okej, okay. Nice. Vad är du för rang på Counter-Strike? Nu ljuger du. Nej. Okej, okay. Vänta, jag måste verkligen gå på toa. Men du får det jävligt bra. Aj! Hejdå! Vad var det där? What the fuck? Alltså kan någon bara bli så här glad och bara tja, så här, vad skön liksom såhär, what the fuck? Det här är en grabb. Han har skrivit att jag är jävla kung och Weber, nice och grejer. Han har skrivit innan såhär, ja han, den här grabben kommer bli glad tror jag. Johan, kom igen nu. Hallå? Tjena! Tjena Amen! Vad händer? Ja, man sitter spela lite CS här. Ja, lite CS. Jävla king alltså. Men du? Ja. Det är inte Sampe. Det är ganska säkert att det är Sampe. Nej. Om jag säger... Den där rösten man hör av en kille som... Nej, alltså jag kan säga så här. Det börjar på L. Legend. Nej. Jag är Ludse. Det är inte acceptabelt. Hej då. Hej då. Nej, vilken roast. Det där känns typ riggat eller? Det kändes fan riggat som fan. Och det ringer Gregor nu. Greg, säger man? Gregor. Gregor. Okej, okay, nice. Hallå? Ja, vem är det? Det är Sampe. Ja, vem fan är Sampe? Alltså kingen. Vad fan är han på med eller vad då king? Va, alltså du, jag du skickade så här på Insta. Var fan fick du mitt nummer ifrån? Ja, det var ju du skickade så här på Insta DM att jag skickade mitt nummer. Vad fan är det här? Du skickade ditt nummer på Insta DM till mig och bad mig ringa dig. Vad fan är du viktig eller ska ringa mig? Jag la upp så här en story liksom bara, men jag ska filma en video så här där jag ringer folk så här och skriv Insta DM om jag ska ringa dig liksom så här. Skriv ett nummer liksom. Inte den här steroidbögen. Vad sa du? Är inte den här steroidbögen? Ja, vad fan kallar du mig? Har du köpt dig i snorunge? Ja. Är inte du som bara springer runt på stan och bara King King, Subaya? jo, det är jag och det är fucking nice, ja, eller vadå? Ja, vad en kärring alltså. Ja, men vad fan är du då? Shit alltså, jag har aldrig sett dem mer jävla... Det är softa med språk, softa med språket. Ja, vem fuck är du? Vem fan är det där i bakgrunden eller? Ey, lyssna lilla. Vad lägger du bad för? Först och främst, ja kom stan. Ja, oh, absolut. Ja, kom. Ja, det var du som skickade till. Du skriver till oss. Ja, du, det var din jävla Gregor, det är ju ditt namn, eller hur? Lyssna, vem har gett mitt namn? Lyssna här. Ja. Jag vet vart du bor, jag skiter i din brevlåda. Jag bajsar i den. Jag kommer stampa dig på plats om du säger så någonting. Vi spelar in någon skit, eller? Vi spelar in allt. Lyssna, jag tänker inte vara med på någon fucking YouTube. Ja, förtjänt. Förtjänt. Så har vi en jävla kamera som vi träffas nu bara. Ja, absolut. Du och jag. Möt mig på plattan om du vågar. Klart jag vågar, jag kan komma dit lätt, men har du ens busskort eller? Men ni ska lika mangas för att ni håller på med YouTube och grejer, tror ni lika småkändisar? Gregor, hur mycket är klockan? 17.21, vi säger 19.30 till centralen, plattan. Nej, ni är lika mangas nu för att ni spelar en YouTube-kanal. Jag kommer igen här numret. Om en timme sen vi får se när ni är klar med skit. Ja, lycka till. Du är ta mig fan legend, bror, långa byckan och kung är du. Snälla ring mig. Du är fan grym. Okej, vi ringer henne då. Vi ringer henne. Emma. Emma, shoutout. Nu kör vi. Tjena. Hallå? Det är Samuel, tjena. Ah. Vad händer då? Nej, inte mycket. Oh my god, det är så fint. Alltså, du är grym på riktigt. Är det? Ja, alltså. Oh my god. Tack. Fan vad kul. Alltså, fy fan. Jag läser i DM alltså nu precis. Varför då? Ja, men alltså, killarna i min klass, de älskar ju sitt ätta. De gör det? De kommer bli lite översjuka. Ja, det är helt rätt alltså, helt rätt. Du kan hälsa dem att de är riktiga konungar alltså. Ja, du, men du också. Nej, jag... Ja, fan vad schysst. Ja. Nej, men alltså, om jag är där... Nej, men fan vad kul. Vad händer då annars? Nej, inte så mycket. Ja, jag ska äta middag snart själv då. Nej, jag vet inte, det är fint väder. Eller nej, jag skojar bara, det är spöregn här. Och det är grått och tråkigt. Men vart bor ni då? I Kalix. Åh, oh, det är för fan... Långt åt helvete. Det är typ Norrland ju. Ja. Det är det? Ja. Nej, shit alltså. Ah, ja. Men nice. Det här är så sjukt på riktigt. Du får det jättebra.
bra. Ja, du får också ha det jättebra. Ja, tack detsamma. Hej då. Hej då. Hej då. Fan du på det. Okej, men hon blev fan glad. Det där är nice. Det där är nice. Hon blir så här fett glad. Ingen jävla Gregor alltså. Okej, nu ringer vi Real Lil Kev. Jag vet inte. Lil Kev. Kevin heter han. Hallå. Tjena Kevin. Tjena. Vad händer kungen? Va? Det är Samuel. Är det sommar? Det är alltså, Samuel, inte sommar. Nej, jag vet att det är Samuel. Ah, jävla kung. Ja, man hör det alltså. Ja. Nice. Vad händer då? Jag åker bil. Du åker bil. Fan vad nice. Övning kör du eller? Nej, jag är 14. Jaha. Ja. Så, men du får ju fan köra om 2 år då. Jag vet. Det blir nice. Kungen alltså, kungen. Ja, men du, jag räcker en video. Vill du så här säga något nice liksom? Ja, jag vill ge mina klasskompisar en shoutout där. Ja, ja, ja. Ja, ja. Och sen alla dina följare Kings liksom. Åh, oh, du är en av dem då, antar jag. Tack så mycket. Men vad heter dina klasskompisar då? Är det så här, du vill ju shoutouta dem liksom? Jag kan... Någon liksom? Ja, vi kan köra Dennis och Viola. Ja, vilka jävla... Det låter som riktiga konungar alltså. Dennis och Viola. Ja, riktiga Kings. Men du får det bra alltså. Ta hand om dig, så hörs vi. Ja. Detsamma. Tjena, han blev typ glad också. Det är så nice. Partyatten är på mina vänner. Nu ska vi ringa Ida här. Hon skrev: ring mig, du kommer få en överraskning. Det här, är, det här låter intressant. Hej. Nu ringer vi. Hallå? Tjena. Vem är det? Samuel. Men alltså, det är så här, jag skulle få en överraskning, såg det. Oh my god. Nej, varför då? Gud. Varför då? Men vänta. Gud, det blir så jättenervös. Vad händer? Vänta här nu. Nej, så här. Jag snackade med en kille och hans kusin känner Joppe och det. Vänta lite nu. Du snackade med en kille och hans kusin känner Joppe. Ja. Och mig. Ja, i Skanör. Han bor i Skanör. Vänta. Vänta. Ej, jag var fan där tror jag. Men vadå, du låter inte som att du är från Skåne. Nej, jag bor utanför Stockholm. Du bor i Stockholm? Nej, utanför Stockholm. Ja, fan vad random så här. Någon från Skanör liksom. Vad heter han? Vad sa du? Ja, vad heter grabben? Ja, men, sluta, säg nu för fan. Sluta. Ja, men det här var jag skrev det här på skoj. Men ja, det var jävligt mycket. Men vad heter han? Angel Marcus. Okej, ingen aning. Vänta, var han också så här i Kenya och grejer? Nej. Okej, för... Vilka är du med? Nu är jag med Daniel. Tjena. Hej. Men, men fan vad sjukt. Ja, men fan vad världen är liten alltså, eller vad ska man säga? Ja. Ja, nej det är galet, det är helt galet. Fan vad nice. Jag tänkte rulla vidare nu. Ja. Trevlig helg. Men ha det bra, trevlig helg. Ja, detsamma. Hejdå. Det där är random. Ja. Världen är så här, Daniel. Ja. Det är galet. Ja, en kille som vi snackar med, hans kusin. Det är så här, som att man bara... Hans kusin? Som att man bara, min pappas frus systers kusins hunds ägare. Ja, men ägare. Vänta, det där... Nej, men det där är jättelångsökt ju. Det här är en brud som bor utanför Stockholm. Hon skriver med en grabb. Och hans kusin... Känner dig. Nej, känner Joppe. Känner Joppe. Jag känner inte han. Som känner dig. Ja, och Joppe känner mig. Så då tycker hon att det går runt som är... Det går runt du som känner min... Joppe. Joppe känner den grabben. Den grabben är kusin med en kille som den här tjejen har skrivit. Ja. Vilken jävla surprise. Okej, okay, alltså folk som bara skriver så här sitt nummer, det är ganska typ så här, det är lite tråkigt typ. Eller så här, nej det är lite tråkigt, men det är så här, jag tycker det är nice när folk skriver så här sitt nummer och sen så här säger tja, du kung. Ja, men hej. Typ, nej, men typ så här, ring mig så men typ så här, men lite men typ så här, en andel till varför man ska ringa, fattar du så här? De flesta bara skriver sitt nummer så här. Malte. Här Samuel, snacka med de här. Jag skojar. Tjena, du är min förebild. Min största dröm är att träffa dig. Du är bäst på YouTube, Twitch. Sluta aldrig med det du gör för du är bäst. Och så skrev han sitt nummer nu och skrev King är du. Han ska vi ringa. Han heter Malte. Malte, svara. Hallå. Tjena Malte, det är Samuel. What the fuck? Vad händer? Driver du? Nej, nah, det är bara prank. Det är Ludse. Tjena, nej, jag ska bara, det är Samuel. Men vad fan, vad händer? Nej, alltså, jag tror du fan aldrig skulle ringa alltså. Nej, jo, det var en konung som skrev där. Jag bara, han ska ringa. Jävlar alltså. Ja, det är galet. Jävla kung
ångest. Ja, du är med, du är med. Men fan, skönt med helg då. Ja, fy fan. Ja, fan, skolan är inte kul alltså. Nej, så jäkla tråkigt alltså. Ja, det är riktigt tråkigt. Men gå dit och slagga bara så klarar du. Ja. Ja, helt rätt. Lalla lite sådär, du vet. Ja, lalla runt lite så på toan lite sånt. Ja, på toan och bara kinga runt lite så här. Slänga lite bickor höger och vänster. Du, om du inte har någonting att göra, kasta en kruka också, skrik så baja. Ja, jag från högsta priset eller? Ja, exakt. Ja. Helt rätt. Du hajar ju grejen alltså, du hajar ju grejen. Vilken jävla konung vi har här alltså. Men... Aj, fan, vad chockade jag alltså. Nej, det är lugnt, det är lugnt. Men vad fan, jag räcker ju så här. Vill du hälsa någonting till videon? Ja, shoutout Tio Pettersson. Ja. Klanen har det också den alltså. Men Malte, du får det bra, vi hörs. Du är kära. Tjena, tjena. Malte, vilken jävla kung alltså. Ebbek, alltså han heter Ebbek. Tjena. Det är Ludse. Ja, tjena. Jag tänkte säga så här, jag ska göra en sellout-video, vill du vara med? Ja. Du får ett skin för 5 euro om du är med. Nej, jag ska bara inte Ludse, vad händer? Nej, inte mycket. Det gjorde du inte. Jo. Vad hade du på början? Avokado, bacon, sallad, dressing. Vänta lite, hade du ingen ost? Jo, gick ost. Åh, du glömde ju fan det. Vad gjorde du i början på? Oh, fy fan vad du ljuger, oj oj oj. Ljug inte kompis, ljug inte. Alltså du kan bara säga att du gillar på en landman, det är helt okej. Okay. Det var en stekpanna. Ja, okej. Ja, en stekpanna, det funkar. Det är bättre än en landman skulle du veta. All right, grejen är så här nu. Det var en tjej som skrev här på Instagram nu. Hon heter Emma. Hon skickade sitt nummer. Jag gick in på hennes Instagram och jag såg att hon var på Summerburst Göteborg. Det var vi också. Och det var vi, vänta, jag tror det är Göteborg, vänta. Får se, jag kan känna igen henne. Nej, det gör jag inte, vänta, ej, vad tog hon bort den? Ja, får se. Det här är Göteborg va? Ja, 4 juni, ja. Hon var på Sambers Göteborg, så jag ska säga så här va, men helt ärligt. Jag såg på din Instagram nu, alltså jag tror fan jag känner igen dig. Har inte jag sett dig så här på Sambers typ så här? Jag ska bara säga bullshit, okej? Hej, det är Emma. Tjena, det är Samuel. Samuel? Alltså, du insade mig precis. Ja, hej! Tjena! Ingenting. Ja, vad händer då? Jag sitter på tåget. Nice. Vart är du på väg? Jag är på väg hem. Jag har varit på min praktikplats. Ja, fan kul. Men du, alltså så här fett random, men alltså du säger, ja, du skrev så här på Instagram. Jag gick in på din Instagram. Alltså du, jag tror fan jag känner igen dig. Alltså jag tror fan jag såg dig på typ så här Summerburst eller någonting. Göteborg, var du där? Ja. Nej, var du där? Ja. Men nej. Jag var i Falsterbo också. Du var ju var? Ja, och då var jag på, vad heter det, Strandbaden heter det? Ja, exakt. Vänta, va? Alltså... Ja, och då skrek din kompis mycket, alltså han typ gick in med och skrek med och då tror jag att du säger att jag vet inte. Nej. Jo. Vänta, heter han, vänta, var det Julle? Skrek han typ som en tiger? Jag minns inte, men han skrek i alla fall och du bara, alltså förlåt. Vad sjukt. Jaha, men fan. Är det därför jag känner igen dig kanske? Kanske. Aha. Det var ju bara 5 sekunder så jag vet inte. Nej men alltså jag tänkte typ såhär Summerburst. Alltså det är ju fan därifrån alltså. Du var jag där. Ja, det kanske du också. Ja, det jag. Ja, jag var också där. Jag var också där så ja. Ja, ja. Men fan vad, ja, fan vad kul. Ja, ja. Men då var det sagt då. Men jag tänkte såhär rulla vidare men du får det bra. Ja men detsamma. Mm, hej då. Julle, han gick fram bara. Okej allihopa, vi tänkte ringa det sista samtalet nu. Så vi, ja. Jag vet inte, hur många vi ringt nu, jag vet inte. 7-8 stycken. 7-8 stycken nu. Ja, vi ringer den sista nu. Hallå? Tjena, det är Samuel. Det är Samuel! Tjena! Tjena! Vad händer? Det är bra, läget. Jo, det är bra, tack. Vad om jag säger Sobaya, vad säger du då? Okej, när man öppnar en Nocco, vad säger man då? Arsting! Min busskåne som måste lägga på mig, älskling Samuel, hejdå! Ja, hejdå! Det där hade en rolig samtalet. Oh. Helt ärligt. All right allihopa, om du tycker den här videon, glöm inte... All right allihopa, om du tycker den här videon, glöm inte att lämna en... King like, jag måste pipa där. Glöm inte att lämna like på videon om ni vill ha med sådana här videos. Om jag ska göra en till liknande typ där ringer upp folk. Eller ska vi göra typ en video så här? Det åker hem till folk. Ja, det kräver mycket. Alltså, det kräver mycket, då kan det vara typ så här, max 8 lax, typ. 8 lax likes, 8000. 8000 likes, ja. Men det där kommer vi aldrig kunna nå då. Eller det, alltså, men det, om du vill, då räcker det med att du får 3 likes. Då räcker det med 3 likes, jag gör det, 3 likes, jag gör det, okej. Prenumerera på kanalen, du är ny. Och glöm inte att följa mig på Instagram så missar ni inte sådana här videos i framtiden. Sampa vet på Instagram.
Nu ser man din hand, eller hur? Sampe Vesmo på Instagram, in och följ där, likea lite bilder och var en kung. Var en konung, var en konung, var en grej. Alltså, varför kan man inte bara vara en konung? Om det var lätt skulle alla vara det. Men med det sagt så ska jag sätta mig och spela lite Fortnite nu. Nej! Jag skiter i vad du säger, jag skiter.